Hej allihopa, mitt namn är Robert. Välkomna ska ni vara till ett nytt videoklipp. I det här videoklippet så ska jag till småländska Ljungby. Och jag tänker berätta lite mer om Småland. Det är ett av Sveriges landskap. Det är rätt så stort. Det är ännu större än Skåne. Det mesta av Småland består av skog. Japp. Och en av de städer jag ska till är ju Ljungby, det har jag sagt. Så ja, låt oss ha kul i detta videoklipp och upptäcka Småland. Så, nu är jag i Ljungby. Jag ska besöka ett museum här i Ljungby. Så nu ska jag åka vidare. Fint här i Ljungby. Nu ska jag till en affär i Ljungby och köpa två bingolottar till söndagen. Det här videoklippet filmades lördag den 2 juni, så ni vet om det. Så nu har jag varit inne och köpt. Okej, nu ska jag utforska centrum i Ljungby. In kyrkan bakom mig. Fint. Take a look at the tower behind the trees. Så, jag har upptäckt färdigt. Nu är det dags för mig att sticka tillbaks till Skåne. Okej, jag är tillbaks från Ljungby. Det var kul att utforska där. Det var bra att komma utanför Skåne och utforska någonting där. Men ändå, gilla, kommentera, dela detta videoklipp och prenumerera på min kanal. Och checka in andra videoklipp på den här kanalen. Tack för att ni kollade, jag hoppas ni tyckte om det. Tänker se er i nästa videoklipp. Tummarna upp!